Jag kommer från RM Media och jag skulle vilja ställa ett par frågor. Angående din man. Ja, vad tycker du om vänsterns förslag att man ska klippa sig utifrån två stycken statligt godkända frisyrer? Nej, jag tycker inte om kommunism, socialism eller nazism. Jag ser hellre att man bara inför tupé åt alla. Du tycker en och samma frisyr rakt igenom? Nej, tupéerna kan variera, men det får bara vara i färgerna rosa och grön. Jaså, rosa och grön? Nu vet jag inte vad du pratar om. Det tror jag inte på att det stämmer. Jag tycker inte det verkar riktigt seriöst det här. Jag tror inte att de har sagt så. Okej, okay. Det är den informationen jag har fått. Vad tycker du om att Stefan Löfven har sett stoppa fingrarna i syltburken igen? Till frukost eller? Det var mitt på kvällen. Ja, där ser man. Och du tänker att jag ska svara seriöst på den frågan? Det är helt upp till det. Jag har inte sett honom stoppa nävarna i syltburken. Han har gjort det igen alltså. Hejsan, får jag ställa en snabb fråga angående det politiska valet som ska råda här i september. Vad tycker du om Vänsterpartiets förslag att alla kläder ska vara i den statligt godkända färgen beige? Jag tycker inte alls att det är något bra förslag. Det var det sämsta jag hört på länge faktiskt, men det är linje med vänstern i övrigt. Tack för din åsikt. Ingen aning vad jag tycker om det. Tråkig färg. Fast du har fin tröja på dig. Ja. Ja. Nej, du gillar ingen vidare. Faktiskt. Nej. Nej. Jag tycker de här frågorna är konstiga. Vad sa du? Jag tycker de här frågorna är urkonstiga. Om man ska vara snäll. Ja. Annat att fråga om. Vad tycker du om Sverigedemokraternas nya förslag om att man ska skicka hem alla icke-svenska bilar och på så sätt... Tycker du att bilmärken som har fått asyl ska få stanna? Bilmärken som har fått asyl? Ta nästa fråga. Ja. Det är ingenting som intresserar mig, hej du. Okej. Okay. Det var det fånigaste jag hört. Du tycker det? Ja. Ja. Vad tycker du om Moderaternas förslag att man ska rösta rakt in i bankomaten och att ju mer kapital man har desto tyngre väger ens röst då? Nej, jag gillar inte det heller. Kan du utveckla varför? Nej, alltså en röst per person i Sverige. Det räcker. Det räcker bra det. Typisk borgarpolitik. Ja, det är väl samma där. Det är väl så att jag inte tror att det är ett sant förslag heller, utan det är som ni hittar på för ni tycker det är kul. Ja, men det här... Men skulle du tycka att det skulle vara bättre om man fick rösta rakt in i en P-automat kanske? Det tycker jag inte. Nej. Men om det nu skulle vara så att han har stoppat fingrarna i syltburken, vad känner du kring det? Ja, jag måste säga att jag vet inte vilken syltburk det är. Ja, det var inget vidare på något vis. Ja, vad ska vi se? Det var tydligen lingonsylt. Jaha. Jag hoppas att sylten är god. Ja. Nej, jag vet inte varför burken syftar på sig. Jag tycker det är så att man ska sköta sitt och inte hålla på ett andra sylt, så det är kanske ett svar. Gör sin egen sylt. Ja, kan man. Tack så mycket. Ja, vad ska jag tycka om det? Jag känner inte till något sådant. Inga kommentarer. Får jag ställa lite frågor angående valet som ska ske nu här i september? Nej, pass inte. Inte? Jag tänkte bara en snabb grej om, vad heter det, frukt.